心の匂いを嗅ぎ分ける特別な才能を持ったティーナ。風変わりな彼女を人はいつも遠ざける。でもティーナの心はどこまでも純粋で美しかった。そんなある日、när jag var liten trodde jag att jag var något speciellt. Ful och konstig människa med kromosomfel. Om du är annorlunda än andra, då är det för att du är bättre än dem. Du är helt perfekt. その出会いが全ての始まりだった。お席でだ。はい。Vem är det? Ett hus. Vem är det inte känner till? I hela mitt liv. Ingenting. 誰が世界のボーダーを引いたのか。美しくも切ない、胸が張り裂けるほどの衝撃。ボーダー、二つの世界。